inte minst för Hammarby som de spelar. Ja, det är ett tråkigt spel att hantera, men det är så viktigt om man vill fortsätta. Här kommer Lundevall, serverad utav Claesson. Tillbaka till Claesson, skottläge igen. Och i mitten, Frick! Elfsborg i 2-0-ledning på Tele2 Arena. Per Frick! Ja, återigen är det Claesson som är regissör. Jag tror att han försöker skjuta, men det blir en lös bredsida och Per Frick får den och kan bara lägga in den helt enkelt. 2-0. Och så ensam han blir Frick när han ganska lugnt kan placera in sitt femte mål för säsongen. Återigen då firman Lundevall Claesson. Ingen offside, nej. Nej, Vata står nere där och jag vet inte riktigt vad Magyar och Aido heller. Titta, blir väldigt bolltittande där och stöter och öppnar en lucka för Per Frick. Det var lite turligt såklart, men ja. Ja, han står ju där han ska stå. När bollen styr ut. Och inte offside när den passningen går fram. Även om valda delar av hemmapubliken tycker det.